gamla YouTubes. Idag är Isak här och vi har nya loppisaktalare. Jag tror det var ganska så lång tid sen vi hade några nya loppisaktalare här på kanalen, fast det är Sony, så kan ni, ja, där kan ni se märket. Fast om ni vill söka upp de här, jag tror jag kommer skriva det i typ videon, fast... Även så kommer jag göra en video på min kanal som kommer vara färdigsparing, så den har inte kommit ut nu, men den kommer komma ut alldeles strax. Okej, ni kan ni, annars kan ni se där. Så där är modellnummer, om ni inte riktigt kan se, kan jag läsa upp det. Så modellnumret är SS, sen där grejen RGA440. Det är modellnumret på de här. Och ni kanske undrar, de här ser ut som några redan har, och det gör de faktiskt. Fast jag vet inte om ni såg det här, fast... ni kanske inte såg det, för jag vet inte varför det är så mörkt, fast de här är helt guldiga. Jag vet inte om ni kan se det, fast de är jätteguldiga de här. Eller inte jätteguldiga, fast där ser ni, det ser lite brunt ut. Fast det är guld. Det är mycket enklare att se i riktiga livet än på videon. Så... de här, typ, det är väldigt jättesvårt att hitta de här. Jag har bara hittat typ såna här på 2 loppisar. Jag har varit på typ över 10 loppisar. För de här är jättesvåra att hitta i Sverige. För jag tror inte att de säljs i Sverige, så då måste de komma från ett annat land. Och det är massa så idioter på internet som spränger de här. Fast jag vill ha såna här, och det finns också typ några blåa såna här som jag också vill ha, fast någon sprängde såna. De här ser väldigt ut som, de ser annorlunda ut, fast egentligen är de samma. Det är också något konstigt med min platta, så jag kan bara filma i en speciell tid. Så nu kan jag bara filma i 30 minuter, fast vi kommer hinna filma allt det här i mindre än 30 minuter. Fast det här bak kan man se, det står CIA, och där allt annat. Jag har ingen aning när de här är gjorda, fast det måste vara typ... kanske typ året 2000 eller något. Någonstans där, för alla de här billiga, konstiga högtalarna, de är typ... de är från den tiden. Så här uppe står det också något. Det står att det är... med stor kvalitetsljud. Jag har ingen aning om det är det. För de här brukar... fast de har inte så dålig kvalitetsljud. Fast på YouTube säger alla att de är dåliga kvalitetsljud. Fast jag tycker att de är absolut bra. Så det är inget fel med de här, vad jag tror i alla fall. För alla på YouTube... och typ de som spränger dem, de bara säger att de är billiga, dåliga grejer. Fast jag kan faktiskt använda de här, och jag vet inte varför allting är så suddigt nu. Och den där ser konstigt. Det kanske är lite enklare när jag skulle göra den här videon inne, fast det är så bra väder idag. Och jag tror inte ens att kameran är fokuserad, fast det är i alla fall allt för videon. Vi ses i nästa video. Om ni gillar den, likea videon. Hallå. Och prenumerera. Ja, och också prenumerera och ring klockan. Och gå in på min kanal.
Ja, jag kommer att försöka lämna en länk i beskrivningen till Isaks kanal om ni vill gå till hans kanal. Ja, men om ni inte vet vad länken är så jag kommer säga det här är faktiskt namnet. Det här är faktiskt mitt mammas konto. Ja. Som heter Anna Lundmark. Så han bara filmar på det kontot för hans platta är inloggad på exakt samma konto. Fast om ni inte orkar skriva in det så lämnar jag en länk nere i beskrivningen. Om jag kommer ihåg. Det är jätteenkelt att skriva det bara Anna Lundmark. Ja, fast det är allt för den här videon. Kom ihåg att Sony är ganska så bra. Och inte dåligt, så vi ses i nästa video. Hej då!